Dag 281. Ägaren. Vem är ägaren? Det är naturligtvis öppet för tolkning i denna liknelse, men mitt förslag är Gud. Den som äger trädet och som fattar de avgörande besluten och som håller i yxan om det går så långt, det kan inte vara någon annan än Gud. Det är bara Gud som äger människors liv och som till slut har både rätten och makten att fälla det slutliga omdömet om oss. Om jag har rätt i att ägaren är en bild för Gud, då måste den rollen vara utesluten för mig. Den mänskliga ursynden i Edens lustgård var ju att människan föll för frestelsen och ville bli som Gud. Ändå lider jag själv av att jag så ofta ikläder mig ägarens perspektiv på mig själv och på andra. Det är så lätt att bli dömande och sorterande. Jag tänker ibland som ägaren när jag möter människor som har varit i en kristen gemenskap under hela sitt liv men som ändå verkar bli mer bittra och självupptagna med tiden. Istället för att bli mer lika Jesus för varje år som går dyker de upp som sämre kopior av sig själva. De är ointresserade av andra människor och nya erfarenheter eftersom de redan är proppmätta på sig själva. Den enda frukt de ger är bitter eller rent av giftigt. De förorenar sin omgivning och det bästa vore om de helt enkelt försvann. De tar utrymme och resurser utan att ge någonting tillbaka. Jag har kommit på mig själv med att tänka att det är kört för den sortens människor. Men så fort dessa tankar kommer inser jag att jag har iklätt mig en roll som inte är min. Det är inte mitt uppdrag att sortera andra och bedöma vem som får vara kvar och vem som ska bort. Den enda som har ett sådant mandat är Gud. Min uppgift är att inte tänka eller agera som ägare. Min uppgift är att vara trädgårdsmästaren som ser i tro, som talar i tro till det som just nu verkar dött. Gud har inte kallat mig att hålla yxan när det är dags för domen. Gud har kallat mig att tro på att det som är kallt och dött kan få liv igen. Bestäm dig för att alltid tänka och handla som trädgårdsmästaren. Gud välsigna dig den här dagen.